är klara. Nej, så är det. Jag hade tänkt att vi skulle ha ett litet quiz här och grejer, men då är det tydligen någon som står och trampar här bakom och vill komma in som är lite viktigare än oss. Ja, så är det. Så är det. Jättetråkigt. Ja, du har ju skrivit egna lappar. Och radio till exempel var en del av quizet, jättekul. Ja, men det finns alltid nästa år. Vi hörs nästa år, eller hur? Ja, alla fall stycken. Ska vi ta tag i det här? Ni under taket, är ni redo? Ropar ni här? Ni står väl inte under någon jävla tak? Är ni redo här i mitten då? Låt mig presentera ingen mindre än Sabina Thomas!